Och som prakt naturligtvis där inne. Och så kommer läget igen och då har vi läget. Oj, oj, oj. Ja, det där är ju riktigt när hon väljer att skicka den långt här. Amanda Persson. Ganska många långbollar av Kalmar. Så kommer Mimmi Asperoth ut och den där bollen är ju tillskänkt. Så Mimmi Asperoth har öppet mål. Och då blir det sådär. Och då har vi en... lysande boll. Och då kommer kanske läget här. Hon på över och det är Tabby Tindell. Och så är det mål. Ja, det är mål för IFK Kalmar. Och läget igen, Tabby Tindell i straffområdet. Tabby Tindell, skott och då är det mål. Det är proppen nu för Tabby. Lyftningen och den är jättebra. Oj, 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 oj. Det är riktigt, riktigt nära där. Tindell ut till vänster. Amanda Persson är direkt och så kommer hon flygande där. Och det är ju fritt fram och så kommer passningen och så är det skott. Utanför och nu är det IFK Kalmar som visar att man är ett lag som vill göra det medan BP faktiskt har en hel del till att bevisa och Tabby Tindell kör ju slalom här genom hela försvaret och sen gör hon på det där sättet och det där är ju